Hej och välkomna till Nåd och sanning. Kul att se er igen, hoppas ni haft en bra sommar. Nu är jag tillbaka här ännu en gång med min underbara fru Gloria Abraham. Och idag kommer hon få tala lite mer än vad jag brukar att göra. Jag kommer ställa henne några frågor, vi kommer prata lite grann om hur det är att vara i en relation, saker och ting som kan ske. Och en sak som kan ske i en relation är svartsjuka bland annat. På grund av att man kanske jämför sig med andra personer och man har en dålig självbild. Och vi hoppas att den här videon kommer ge er lite hopp, tro och glädje inför hösten och allt det som ligger framför både er som tittar men också oss som är här. Ja, vi har haft en underbar sommar. Det här är vår första video tillsammans i vår nya lägenhet. Har ni inte kollat på vår flyttvlogg, glöm inte att göra det. Men innan vi börjar så vill jag också påminna er om att inte glömma att gilla, dela, kommentera och se till att ni prenumererar på den här YouTube-kanalen så att ni inte missar några framtida videos. Och vill även passa på att säga tack till alla er som skriver, som kommenterar. Tack för ert stöd. Och som sagt, behöver ni hjälp eller vägledning i era liv så finns vi också här för er för att hjälpa er, både män och kvinnor. Låt oss gå in på dagens tema. Idag har faktiskt Gloria haft sin första dag på universitetet, Stockholms universitet. Hon ska plugga till lärare, ett 4-årsprogram. Och hon hade introduktionsdag idag, men det har inte alltid varit så, Gloria, eller hur? Bara för några år sedan så tog hon studenten med ungefär 11-12 IG, eller F som det nu heter idag, underkända betyg. Och universitetet såg väldigt långt borta för dig. Men berätta kort om din resa från gymnasiet till att idag då börja på universitetet. Som sagt, jag gick på gymnasiet. Jag började första året på gymnasiet där det gick ganska bra. Sen så började man komma in i nya umgängen, man fick nya vänner och då blev helt plötsligt skolan inte lika viktig. Jag älskade skolan, jag tyckte faktiskt det var jättekul att plugga och när jag gick på grundskolan så hade jag väldigt bra betyg. Men i gymnasiet så bara kom en liksom rejäl nedförsbacke, jag slutade prioritera skolan. Jag förlorade mitt CSN och då hade jag helt plötsligt inga pengar som jag fick in, så då sökte jag jobb och började jobba istället. Jag berättade inte till mina föräldrar att jag jobbade. De trodde att jag var i skolan för det mesta, men jag gick till skolan för att äta lunch, göra provet om vi hade något prov den dagen och sen åka till jobbet och jobba för att tjäna lite pengar. Så skolan blev typ min femte prioritering på min lista. Det var ingenting jag brydde mig om, utan jag tänkte bara jag ska tjäna pengar, jag ska spara pengar, jag behöver inte det här. För det gick väldigt dåligt för mig i skolan för att jag skolkade mycket. Om du skolkar så kommer du missa mycket, du kommer hänga efter och sen är det bara så mycket att ta igen att du kanske till och med till slut ger upp. Så det var det som hände, att jag såg ingen chans att hinna fixa allting inför studenten, inför liksom sista året på gymnasiet, så jag bara struntade i allting. Mitt fokus var mer att tjäna pengar för att köpa outfiten till helgen när jag ska ut och festa. Det var det jag levde för. Hur sjukt det än är att säga. Mina pengar gick åt nya kläder hela veckan. Det var det enda jag köpte. Jag jobbade super mycket. Jag hade väldigt bra inkomst för att ändå vara liksom 17-18 år. Men jag har inte en enda krona sparad från den tiden. Så det bevisar ju på att de pengarna bara försvann på onödiga grejer. När jag kom till trean hade jag ett möte med skolans kurator och studievägledare och allt vad det var. De hade ett möte med mig och uppmuntrade mig till att hoppa av skolan. Eller det här kanske var i tvåan till och med. Andra ring på gymnasiet. Jag kommer ihåg att de uppmuntrade mig till att hoppa av och börja folkhögskola istället. Jag kommer ihåg att de sa att du passar inte in här. Jag tror det skulle vara bättre för dig. Du hoppar av och så börjar du på folkhögskolan. För du har så mycket att ta igen att du kommer inte hinna inför examen. Då är det onödigt att du ens går kvar. Slösa din tid. Du hoppar av gymnasiet och börjar folkhögskola istället. Men jag kommer ihåg att jag blev lite ledsen. Och samtidigt besviken på att de också gav upp på mig. Och då kände jag. Nej, jag tänker inte hoppa av. Jag tänker gå kvar, göra mitt bästa, det jag hinner. Och sen resten får jag ta på komvux efter gymnasiet. Det var ju också den här perioden som vi började träffas. Och jag kommer ihåg, Gloria hade inte kanske den bästa skolmotivationen. Och jag kommer ihåg när hon fick det här meddelandet från sina kuratorer och lärare att hoppa av gymnasiet. Att liksom ta tag i betygen på ett annat håll, folkhögskola bland annat.
Men jag uppmuntrade Gloria till att fortsätta. Och redan liksom strax innan du tog studenten, sista terminen, så skedde en förändring. Men den största förändringen i den här resan kom ju ändå efter att du tog studenten. Mm. För på studentdagen så hade du 12 F. Men vad gjorde du efter det? Vad gjorde du för att ta tag i det? Jag tog ju studenten där i juni, början av juni, mitten av juni går man ju ut skolan. Och sen redan i augusti började jag direkt på komvux. Jag började plugga och jag körde liksom kurs efter kurs efter kurs. Och 3 år senare så blev jag ju klar med alla mina ämnen. Alla mina icke-godkända betyg fixade jag på komvux. Och det var jobbigt, ja. Det var en lång resa. Men det var ändå värt det. Och samtidigt så var det ju min konsekvens som jag behövde bära. Mm. Så jag fick också samtidigt lära mig en läxa. Det jag gör idag och det jag sliter med idag, det är ju på grund av mina tidigare beslut. Mm. Så det var ingenting att gråta över, utan det var bara att sätta igång och fixa det här nu. Så det var exakt det jag gjorde. Det tog mig ganska lång tid, för att jag tog pauser ibland, jag jobbade heltid och så. Jag körde inte liksom kurs efter kurs efter kurs, månad efter månad, i alla fall inte under alla 3 år, utan jag tog lite pauser när jag kände för det. Men sen blev jag klar och sökte in till universitet. De senaste 2 åren så har jag haft på hjärtat att bli lärare. Jag älskar det yrket. Jag har även fått förmånen att jobba som lärare nu det senaste året. Och det är det bästa jag har gjort. Verkligen. Det roligaste jobbet. Det är tufft. Det är mycket. Rätta prov fram och tillbaka. Men det är så kul och det är så värt allting oavsett. Så jag fick jobba som lärare 1 år. Och sen kände jag, nej, nu ska jag utbilda mig. Så jag sökte in till universitet. Jag kom in och idag började jag. Och idag började då min 4 års lång resa som jag är supertaggad inför. Och jag är bara så glad att jag ändå liksom, att jag inte gav upp. För mina lärare ville ju att jag skulle ge upp eller att jag skulle ta en annan väg. Men jag kände bara nej, jag ska göra det här. Och jag ska göra det i min takt och på mitt sätt. Och till slut kom jag ju ut ur det och idag, 4 år senare tror jag det är, när jag berättade till min gamla mentor att jag ska bli lärare, då skrattade han och tänkte, du är galen, du kommer inte ens på mina lektioner, hur ska du bli lärare? Mm. Men då sa jag till han, Staffan, jag har förändrats. Och då skrattade han. Så det är lite roligt att, att det slutade så. Men jag är också så tacksam till Gud, för att jag vet också att om jag inte hade haft min tro på Gud så hade det också varit väldigt svårt för mig att så här, tro på mig själv. För att tro på mig själv och min självbild har ju upprättats ända sedan Gud kom in i mitt liv. Det är ju anledningen till varför jag har kunnat erövra flera saker i mitt liv. Det är dels för att jag kan tro på mig själv idag. Jag kan älska mig själv idag. Och min självbild, hur jag ser på mig själv, är mycket, den är ju väldigt annorlunda 4 år sedan. Så jag måste ju ändå få ge Gud all ära. Men innan vi går in på just det här med självbild och jämförelse, vad vill du säga till någon som kanske tittar på det här klippet? Det är någon som är här som tittar som kanske har det svårt i skolan, som kanske fått höra samma sak som du har gjort från lärare, som kanske tog studenten förra året eller året innan eller för 5 år sedan kanske och fortfarande har 5, 10 IG eller F. Det kan finnas personer som tittar som kanske inte kom in på den skolan de ville söka till och känner att nej men, vad ska jag nu mitt liv över? Vad har du för råd eller tips? Tro inte på dina känslor. Det var det första jag skulle säga. Lyssna inte till dina känslor. För att det var de första känslorna jag fick. Den här vägen är för lång. Jag kommer aldrig orka. Ja, det är för sent. Det var det jag trodde och kände. Men det jag vill säga till dig är att gå emot dina känslor. Det är bara jobbigt första dagen, andra dagen, första veckan. Sen kommer det bara flyta på. Och det är aldrig för sent att börja om. Det är inte det. Vi lever i ett land där vi har flera olika vägar du kan ta. För att fixa det som kanske inte blev som du hade tänkt dig. Ingenting är omöjligt. Om jag kunde fixa 12 F så kan du det. Har du färre, har du fler, det är inte omöjligt. Utan du behöver bara bestämma dig, du behöver bara göra det. Och sen behöver du bara kötta igenom. Det kommer vara jobbigt och det är en del av konsekvensen. Men det kommer vara värt det till slut. Går du in med rätt inställning så kommer du orka och du kommer klara av det. Så mitt tips skulle vara att
Ja, kör. Kör ändå. Men tillbaka till det andra spåret som du kom in på. Du talade om dig själv lite grann. Mm. Och jag nämnde här i början av videon att om i relationer så kan det ske saker och ting. Alltså om man är tillsammans, om man är förlovad eller gift eller vilka relationer man än är i, så kommer det finnas situationer som kommer att utmana en. Och vi har fått gå igenom saker och ting i början av vår relation. Eller vi gör det än idag, men just det här med jämförelse och självbild. Mm. Kan du berätta lite grann vad dina utmaningar var? Om vi spolar tillbaka tiden då när jag gick på gymnasiet. Då det jag kommer ihåg är att jag hade en väldigt dålig självbild. Jag nämnde ju det tidigare. Att det förändrades när Gud kom in i mitt liv. Jag jämförde mig konstant med andra tjejer. Jag kunde inte acceptera eller tro på människor som sa att jag var vacker, att du är så fin hit och dit. Jag kunde inte tro på det. Och jag vet inte varför jag inte kunde tro på det, men jag tror det hade, jag vet inte, jag tror att man tar ju med sig sina erfarenheter liksom i livet in i sina relationer. Men jag hade bara så svårt att se mig själv som vacker. För att jag såg alltid någon vackrare. Och då trodde jag automatiskt att det uteslöt min, liksom, my beauty. Och det, jag tror det var det som var svårt för mig. Jag brukade tänka, nej men hon är vacker och jag ser inte ut så där. Så då kan inte du säga att jag är vacker, för jag ser inte ut som henne. Jag har inte de där, jag har inte den kroppen eller de ögonen eller de läpparna. Så börjar man jämföra sig. Och då blev det också svårt för mig att kunna älska mig själv. Det var svårt för mig att kunna liksom ta emot uppmuntran ibland. Till och med kritik var jobbigt ibland. Så jag mådde ju väldigt dåligt på grund av min självbild. Ibland kunde det gå så långt att jag till och med kunde bli arg på andra tjejer för att de var så fina. Jag kunde bli arg på tjejer som kom i närheten av Paulos. Som kanske kommenterade hans bilder eller skrev till han. Jag hade alltid en baktanke att de här tjejerna vill någonting. De vill komma åt min man eller min kille som han var då. Vilket gjorde att det skapade liksom så här tillitsproblem. Att jag kunde inte lita på några tjejer till slut. Och jag fick hat mot alla tjejer och irritation. I alla fall de tjejerna som jag upplevde liksom hade allt det där som man drömmer om att ha. Den perfekta kroppen och allt sånt där. Jag kommer också ihåg att jag brukade lägga upp bilder på Instagram bara för att få de här kommentarerna. Och om jag inte fick en kommentar, då kunde jag radera bilden. Om jag inte fick så många kommentarer och så många gillningar, för förut kunde man ju få gillningar. Nu har de tagit bort den funktionen och jag tycker det är jättebra. För då behöver du inte jämföra, liksom, om du gör det idag, så behöver du inte jämföra. Du kan inte ens jämföra om du fick mer gillningar än någon annan. Du kan inte se det idag, vilket jag tycker är en jättebra grej. För det var något som plågade mig. Att om jag inte fick över 100 gillningar på en bild, så tog jag bort bilden för att jag kände mig inte tillräckligt fin. Som att jag liksom upplevde som att de här gillningarna bestämmer hur snygg och vacker jag är. Jag skulle säga att jag hade en väldigt dålig självbild, väldigt svag självbild. Och det hade mycket med jämförelse att göra. Mm. Hur övervann du din självbild då? För jag tror ändå det här är ett ämne som många inte talar om, men många ändå tänker på. Både för män och kvinnor. Jag menar, häromdagen så lyssnade vi på ett nytt program som SVT har, Kvartssamtalet. Där en journalist intervjuade några personer i en kvart. Hade vi lyssnat på en intervju med Bianca Ingrosso. Och hon är ändå en ganska, ja men, en väldigt känd person. Har mycket makt, en så kallad influencer, stort liksom sminkföretag. Men hon berättade själv där också i intervjun. Alltså det komplexet som hon också liksom kämpar med. Att hon också har problem med liksom jämförelser. Och jag kan ju tänka mig att många unga tjejer eller många kvinnor allmänt syr upp till henne och försöker vara som henne. Men samtidigt kämpar hon själv med det här. Jag menar, det handlar inte bara om att de som är på TV, de som syns, de som har flest likes, liksom kämpar inte med jämförelse. Utan det måste vara något annat som gör att just den här självbilden kan upprättas. Mm. Vad var det som hände i ditt liv? För idag så jämför inte du med andra personer. Mm. Idag så spelar det ingen roll för dig om hur många likes du får eller vem som kommenterar eller inte. Mm. Vad gjorde du konkret? Jag ska vara ärlig och bara säga som det var. Jag investerade ett helt år i Gud. Mm. Och vad jag menar rent praktiskt med det var att jag gick på en bibelskola ett helt år. Och nu kanske du känner, ja men det där kommer inte jag göra. Men vänta och lyssna bara, så ska jag bara berätta. Vi gick in, vi började bibelskolan tillsammans, jag och Paulos. Och min bön och min längtan inför Gud var att Gud, jag vill att du tar bort det här ur mitt liv.
Får jag pausa? Dabbra. Och kolla först. Jag bäller. Vem är det? Vem är det? Ah, det kanske är Joanna. Spela in en video. Mm. Well, I'm here now. Nej, kom du här till dig. Ska du... Okej, okay, men kolla. Ta bara vad du vill. Min längtan inför Gud var att Gud skulle förändra mig. Att ta bort det här ifrån mitt liv. Jag vill inte bära på den här svartsjukan. Jag vill inte bära på den här jämförelsen. För att jag visste ju att jag vill gifta mig med Paulus. Men jag vill inte ta in det här i mitt äktenskap. För jag vet att det här kommer förstöra vårt äktenskap. Jag såg bara hur det förstörde vår relation. När vi var tillsammans. Hur vi kunde bråka bara för att jag blev arg. För att en tjej gick förbi dig. Eller en tjej kommenterade dina bilder. Så jag sa till Gud. Gud, jag vill att det här försvinner ur mitt liv. Jag vill inte ta in det här i vårt äktenskap. Vårt framtida äktenskap. Och under det här året så fick jag bara en undervisning om Guds ord. Jag fick undervisning om Bibeln. Om min tro. Och under det här året så förändrade Gud mig på riktigt. Och det jag gjorde varje dag när jag vaknade var att jag kollade mig själv i spegeln och sa hur vacker jag var. Och på så sätt talade jag ju emot allt det jag kände, allt det jag hade upplevt. Och det gjorde en förändring. I början så sa jag bara, ja, du är så vacker, men jag trodde inte på det. Jag var så, men det här är bara något jag har bestämt mig. Jag ska säga att jag är vacker varje dag tills jag tror på det. Och till slut trodde jag på det. Så idag när jag kollar på mig själv i spegeln så kan jag faktiskt säga det med liksom övertygelse om att jag tycker att jag är vacker. Jag tycker att jag är perfekt skapad för att jag vet att det är så Gud säger och det är så Gud har skapat mig. Så efter jag fick lära känna Gud, och då fick jag också lära känna mig själv och vem jag är i honom. Och på så sätt kunde jag övervinna den här jämförelsen. Idag behöver jag inte jämföra mig med någon längre. För att jag vet att Gud säger att jag är perfekt skapad. Och jag har inget annat tips eller liksom råd än att säga vad som hjälpte mig. Liksom, det är det jag tror på. Jag tror ju på det som har hjälpt mig. Jag kan inte ge dig något annat råd som inte har funkat på mig. Utan det som funkade på mig, det var verkligen när jag sökte mig till Gud. Och Jesus fick hela mitt hjärta. Och mina sår och allt som tidigare liksom erfarenheter. Liksom erfarenheter, tidigare relationer, släktingar, vad som helst. Vad de har sagt om mig och vad de har talat ut över mig. Det fick jag bara liksom slänga bort. Och jag fick ta emot Guds ord över mitt liv. Och det förändrade mig. Amen. Så bra. Och jag tänker också att är man i en relation där någon av parterna, vare sig det är mannen eller kvinnan, som upplever att det är tufft eller att man kanske just nu kämpar just med svartsjuka. Men det är svårt att se ens flickvän kanske ha killkamrater eller liksom prata med andra killar. Då måste också man i den här relationen respektera varandra. För när Glöv befann sig i den här processen, då måste jag också göra liksom det enklare för henne. Och det innebär liksom, okej, men undvika. Kanske inte behöver gå runt och hälsa på alla av det motsatta könet. För jag vet om att det kanske plågar Gloria. Och det viktigaste för mig var ju hennes välmående mer än att någon annan ska få ett hej av mig. Så vi måste ju också ha liksom rätta prioriteringar och göra livet lätt för varandra också. För har du gått in i en relation, har du gått in i ett äktenskap, liksom, är du förlovad, då säger du inte bara nej till alla andra, men du sätter också personens alltså behov, din partners behov före dig själv. Det är det handlar om. Alltså ett äktenskap handlar om att sätta någon annan före. Och är du inte villig att betala det priset, då ska det inte vara en relation. Om allting ska handla om dig, då behöver du först kliva ur den här relationen och se till att du kan få en upprättad självbild, precis som Gloria berättar. Och för oss båda så har det varit Jesus. Liksom jag är själv också jämfört med andra killar. Jag berättade tidigare, liksom, lägga upp halvnakna bilder, liksom spendera 6-10 pass i veckan i gymmet bara för att ja, men, få bekräftelse från det motsatta könet. Men också från killar egentligen. Alltså inte på det sättet. Det ligger medfött i varje människa att få bekräftelse. Vare sig du vill erkänna det inte, varje person behöver bekräftelse. Och det är därför man också ser att unga män, många unga män som är i kriminalitet, som hamnar i fängelse, det är människor som inte har en bra relation med deras far. Och vi män, oavsett om du bekänner det eller inte, vi killar, vi har ett behov av att få bekräftelse av våra pappor. Vi vill känna att våra pappor tycker om det vi gör.
Vi vill känna liksom att vi gör våra fäder glada. Mm. Och när den här relationen inte finns, då kommer vi gå ut och söka bekräftelse. Tillbaka till det vi nämnde innan också. När man då går igenom sånt här, eller något annat liknande som är jobbigt, som du vet påverkar din relation, så behöver det också kommuniceras. Liksom kommunikation var någonting som jag hade jättesvårt med. Om jag var arg eller irriterad, då var jag tyst och behöll det för mig själv. Sen kom jag hem och på kvällen så liksom skrev jag ett långt sms till Paolo och så här: jag gillade inte när du gjorde det där idag, och liksom hällde ut all min irritation på det här, i det här smset. Men jag tror det är så viktigt att man också kommunicerar, att man berättar för varandra. Jag tycker inte om när du gör så där, eller jag tycker det är jobbigt när du gör så här. Så att han också vet och kan förändra det och göra någonting annorlunda så att jag kan må bättre. Eller tvärtom. Vet du att någonting irriterar din kille eller man eller partner, så hoppas jag och tror jag på att du vill inte göra det med flit. Du vill ju inte såra den du älskar. Så därför är det jätteviktigt att våga vara ärliga med varandra, hur jobbigt det än är. Det var jättejobbigt för mig att bekänna, liksom, jag blev så irriterad när du kramade henne idag. Det låter ju så barnsligt, men tyvärr så var det sanningen. Jag mådde inte bra av när jag såg sånt där. Och så förstod jag också, problemet ligger hos mig först och främst, jag. Men du kan också göra någonting för att hjälpa mig, och det är att tänka på det här, det här, det här. Så jag tror att kommunikation i en relation, när man har det svårt eller när man går igenom olika saker, det är så viktigt. Det hjälper inte att hålla allt inne, utan du behöver liksom dela med dig och dela på ditt hjärta och allt som du känner och går igenom. Så kommunikation är ju A och O i en relation. Det måste finnas. Hur jobbigt den är att erkänna. Det är aldrig roligt att liksom ha sådana konversationer där man måste erkänna ibland barnsliga beteenden eller vad man tycker och tänker. Men det kan rädda ens relation. Mm. Istället för att din kille eller din man ska gå runt och tro och försöka lista ut själv vad det är för problem, så kan du bara underlätta det genom att berätta så som det är. Är det jobbigt att säga ansikte mot ansikte första gången, skriv ett brev. Skriv på papper och penna, så här känner jag. Eller på sms, liksom, gör det som känns bra för dig och enklast. Men så länge du får ut sanningen, du kommer må bättre utav det. Så tack så mycket för att ni har lyssnat. Jag hoppas att min story och mina erfarenheter har fått uppmuntra någon där ute. Har den uppmuntrat en person, så är det tillräckligt för mig. Det är därför vi gör de här videoserna, att få uppmuntra människor och ingenting annat. Så tack att ni lyssnade. Tack att ni följer oss. Tack att ni är med. Och kom ihåg att du är älskad. Dina ord har kraft. Glöm inte bort det. Ta hand om er och Gud välsigna er.